What's up you guys och välkomna till en ny video. Och det känns så skönt att vara äntligen tillbaka. Jag kan dra en kort liten storytime varför jag har varit så extremt frånvaro typ de här veckorna. För sen efter jag kom hem från semestern i augusti där någonting, så har det varit full freta på jobbet. Det har varit extra delning på andra postnummer. Och när man väl kommer hem så liksom lägger man sig i soffan. Man är helt slut, ingen fantasi alls. Och motivationen har varit så himlans låg. Så jag har bara inte haft den där liksom fantasi och kunna förmedla någonting. Men det är inte bara det om att jag måste klara av det här på egen hand, utan jag behöver ju såklart stöd ifrån er. Här har ni till exempel mina analytics. Det är extremt många procenter som håller på att kolla på mina videos men de inte prenumererar här på min kanal. Så om ni verkligen vill ge det här stödet till mig, då måste ni alltså övervinna de här som inte prenumererar på kanalen fast de kollar på mina videos. Så ni kan redan nu trycka på prenumerera-knappen. Det finns även en liten klocka ni trycker på, för annars missar ni bara självaste notisen att när jag har lagt upp en ny video, då kommer ni inte i så fall få en notis på era mobil, alltså när jag har lagt upp ett nytt klipp. Så det är extremt viktigt att ni trycker på klockan när ni har tryckt på prenumerera-knappen. Och sen ni kan droppa lite glada kommentarer nere för vad för andra sorters önskemål ni vill se mig göra. Ja, ni får gärna tumma upp den här videon om ni är fett taggade på det här. Hur som helst, det är dags för en ny reaktionsvideo ifrån mig. Och det är från den här tittaren som jag har fått ett önskemål om att jag ska alltså reagera på grannen Måns och hans senaste låt Söt som socker. Alltså, hur många låtar har grannen Måns i bagaget egentligen? Ja, men det är allt ifrån Rulla i en rosa limousin, det är liksom godislåten, det är Nu är det jul. Alltså, det är hur många låtar som helst. Men nu att han ändå kommer med ny musik och det är man extremt nyfiken på. Och jag menar söt som socker. Undrar om det kan handla om godis ännu en gång. Ja, jag har ingen aning i alla fall, men det ska bli sjukt spännande att reagera på den här musikvideon. Så tacka till nu ordentligt så kollar vi på grannen Måns. För alla har sin smak och det spelar ingen roll. Man får älska vem man vill. Ingen annan annan dag. Fick inte man värsta sockersuget av bara det här introt? Det var ju liksom godis i hela facet. Du är liksom inne på hemmakvällbutiken och kan bara roffa åt dig hur mycket godis som helst. Så jag kan erkänna att det var ett extremt sockersug jag fick där. Vet ni vad? Nu ska jag berätta en sak. Det är en sak som får mig att bli glad. Men jag vågar dig. Det handlar om en tjej. Jag vet inte riktigt om hon vill vara med mig. Oho, har Måns en liten flirt på gång kanske? Men om det verkligen kan hålla av att han alltså ska, kan man säga, ragga och kommer på tekniken med att få en tjej på fall med godis. Ja, varför inte? Om man liksom vill få något sött, då får man väl kämpa för det. Men jag tror ändå redan nu att grannen Måns här är en riktig flickidol. Jag tycker texten är riktigt bra. Det är liksom, det är någon sorts logik i det hela. Men att det handlar liksom om godis, en tjej som han är kär i, hon är liksom söt som socker. Så det är ett riktigt bra koncept och en riktigt bra kombination just med den här musiken. Och man verkligen hör på hans röst om att han börjar nästan komma in i målbrottet. Jag vet, han är inte så gammal och det kanske är långt kvar innan han kommer in i målbrottet. Men jag tycker ändå att hans röst börjar, kan man säga, bli mer kontrollerad och att det börjar låta mycket bättre. My god, jag älskar det här så mycket. För jag menar, varenda låt Måns släpper, då är det liksom att det blir liksom bättre och bättre för varje låt. För han har så himla många i bagaget och det är liksom svårt att sätta fingret liksom mellan tum och pekfinger vilken som är den bästa. Men av att döma av självaste musiken i det här, självaste tempot och refrängen, så tycker jag att ja, helt klart bästa låten hittills. Och sen verkar alla ha så himlans kul den här musikvideon. Det är liksom barn som skuttar omkring i gympasalen, springer runt i, kan man säga, skolgångarna och bara har det riktigt gött. Och nu vet jag inte om det är Sebastian Tadros som har redigerat den här musikvideon, men i så fall, det är riktigt bra klippt. Mina rosor, de är röda och violer, de är blå. Nu litar du på mig, var dig själv och bara må. Riktigt bra text där. Jag menar, vem skärmar inte med att ha en lite rosor till hands? Och nu alltså att Måns ska lägga till en riktig stöt på en tjej som han tycker om. Vad kan liksom gå fel? Skotta med dig till ett land där du får välja vad du vill. Tills allt får sura
han dragit ner tempo lite, liksom till värsta gangstermons. Ja, man kan varva lite med tempo och varför inte? Men än så länge så tycker jag att det här låter riktigt bra. Där tänker man lite grann på Lady Lufsen där. Ja, men den där scenen när hon liksom käkar goda frikadellis och spaghetti. Och så bara kommer det här ögonblicket när liksom de tar det från varsin sida. Och så bara jobbar det in sig till. Och sen bara, muah! Ja, i det här fallet så blir det att de suger på en godisorm. Ja, där var det inte riktigt som hon planerade. Att Sebastian Tartros kom in istället för tjejen där. Antar att det måste ha varit typ som en dröm som Måns liksom har velat uppnå då. Att han kör en sån här med tjejen. Men så var det istället Sebastian Tartros som var vid andra sidan av godisormen. Ja, det var riktigt rolig humor där. Det tycker jag verkligen. Jag vet inte riktigt vad mer jag har att säga om den här musikvideon eller om den här låten egentligen. Det känns lite grann som att det skulle kunna vara en hejaklackslåt det här. För jag tycker verkligen att melodin är skön, texten är riktigt bra. I princip, jag älskar verkligen sån här musik. Så redan nu, det här är bara godkänt. Det är ingen snack om saken. Han fick tjejen! Och hur mycket du förmedlade i det här med söt som socker och med godis så fick du henne på fall. Ja, jag säger bara det grannen Måns. En sån skärmör. Ja, och kort resumering jag kan säga om det här. Jag tyckte om det här jättemycket. För grannen Måns, han har släppt många bra låtar genom åren. Men som jag sa innan, att för varje låt liksom han släpper så kommer det alltid liksom bättre och bättre låtar. Så det krävs mycket nu för att en annan låt ska kunna toppa det här. Så än en gång, mycket bra jobbat grannen Måns. Du levererade en riktig hit. Men schysst i alla fall att ni vill kolla på den här reaktionsvideon. Det värmer så mycket. Alltså kärlek från mig till er. Om ni inte redan prenumererar så får ni jättegärna göra det. Det tar inte lång tid alls och det är helt 100% gratis. Att ni går ner på den här videon, ni trycker på röda prenumerera-knappen och även trycker på notisklockan så ni inte missar några notiser. Så får ni ha det riktigt bra allihopa. Så ses vi i nästa video. Tja då!